Hej Niklas och hej Mats. Hej. Vi befinner oss i Falkenberg och jag tog en sväng förbi här för att göra en liten kort intervju med tanke på den situation vi befinner oss i just nu. Hur tänker ni kring det och hur har ni haft det i de här månaderna? Nu utan speljobb och ja, berätta. Ja, det är ju väldigt olika, i alla fall oss två emellan. Jag har ju gått hemma, men jag har fått gjort ganska mycket som saker som aldrig skulle bli gjort annars. Ja. Och har man inget att göra kan man alltid äta, det syns jag. Mat är gott. Ja. Och Mats. Jag gick ju hemma i början och nu sen någon månad tillbaka har jag varit och hjälpt en kompis som har en anläggningsfirma, så jag lägger lite plattor och han lägger trädgårdar och ja, allt som ingår där. Ni har helt enkelt fullt upp ändå. Ja, speciellt nu har de ju lite semestertider så att Ja. Jag tänker på hur ser ni generellt på framtiden? Alltså, när tror ni detta kommer över? Och när det är över, tror ni att det blir full fart? Eller tror ni att det kommer bli en väldigt mjuk start? På dansen och allt? Det är ju omöjligt att svara på det för att vi vet ju inte. Det här har ju aldrig hänt förut, en Nej. sån här grej. Jag kan ju tro att väldigt många blir väldigt försiktiga. Ja. Så jag tror nog personligen att det kommer aldrig bli så likt igen riktigt. Det bara hoppas att arrangörer till exempel som står helt still har råd att stå helt still så att precis som vi i band då, en del av oss har fått lite från Kulturrådet och så här, men det är bara en droppe i havet mot vad vi skulle dragit in i Ja. egentligen. Ni är ju Mats Blads. Hur många spelningar ligger ni om året annars? Är det 100 eller lite över 100? Mellan 130 och 140 brukar det Ja. vara. Och snart har det gått ett halvår, inte riktigt än. Nej. Så det är ju typ 70 Ja, jobb. det är sommaren i vår högsäsong ju, Ja. där vi spelar som mest ju, så att det är ju mer än hälften som har försvunnit om det nu är 6 månader. Ja. Så det är egentligen en katastrof, men vad ska vi göra? Jag tänkte, ni släppte ju en låt här. Vill du berätta lite om den, Mats? Du sjöng ju så vackert här. Tack du! Berätta lite, vad heter låten och varför släppte ni den? Gjorde ni det för att det var den tid det var eller hade ni planerat att släppa låten? Vi har ju planerat att släppa många låtar. Och nu var det den som blev först och det var väl en ren tillfällighet kanske. Men det kommer ju fler låtar här framöver, för vår tanke är ju att det ska komma en fullsedd i höst, var det tänkt. Det blir väl kanske lite fördröjt nu med anledning av pandemin, men Ja. där kommer någon singel till här framöver. Då är ju den stora frågan som vi inte har svarat på än. Vad heter låten som ni släppte? Ja, så den senaste Ja. låten, En säng av rosor. Tycker det var väldigt bra svar innan faktiskt. Det lät som en riktig politiker. Svara på allting utom frågan. Men sådana är vi ju. Den Obels och låten har Kringos. tagits emot väl. Ja, faktiskt. Ni gjorde ju eran vackra version utav Darins låt. Ja, precis. Och med jätteflott skivomslag och ja. Så den kan man lyssna på Spotify. Går man in på Mats Blads. Så är det. Och där kan man också följa Mats Blads på Facebook. Ja, fast nu händer det inte speciellt mycket kan vi säga. Kommer det hända någonting framöver? Har ni några planer på någonting? Om det här nu skulle fortsätta? Det är väldigt, väldigt många som har hört av sig och vill att vi ska livestreama. Ja. Varför gör ni inte det? Nej, varför gör vi inte det? Det är en bra fråga. Det är ju inget måste att man behöver livestreama. Alla gör ju inte det. Nej. Vi hade ju lite diskussioner till och från där och sen helt plötsligt så är det så många som har gjort det, så Ja. nu tycker vi lite nu har det kanske tagit döden av det, så nu går vi och funderar på lite andra idéer och Ja. ingenting bestämt, men vi har en massa bollar i luften, får vi se vilket som ramlar ner först. Ja. Sen har vi ju även samarbetsplaner med andra band. Jaha.
som vi får se om vi kan sjösätta och välta om kull och skaka om branschen lite grann. Ja. Kan vi säga. Ja. Ja, det är spännande. Sedan är det så också det här med i dessa tider, och på tal om livestreaming då, att det är väldigt många som har blivit varslade. Många har fått sänkta löner när de har blivit permitterade. Och då, och vi också givetvis då. Och då, det känns liksom inte rätt att i det läget, tycker vi i alla fall, be om pengar i en livestream. Sen är det upp till var och en givetvis. Det är precis upp till var och en, det får var och en göra precis som de vill. Men för vår del känns det som att, att folk har det illa nog som de har det. Då ska de inte behöva känna att de måste ge oss pengar. Och sen har jag en sak till jag tycker om de här livestreamsen då. Att det är många som resonerar så att jag hade ändå lagt 200 spänn på att gå på dans idag. Så då kan jag lika gärna swisha dem till ja, det och det bandet. Men faktum är att hade de gått på dans och lagt 200 spänn till, så hade ju i alla fall kanske hälften gått till arrangören. Och därför tycker jag då att är det någon som vi säger skulle gått på Liljekonvaljholmen och dansat till ett band? Ja, men leta upp Liljekonvaljholmen och swisha hälften dit då, tycker jag. För att försvinner arrangörer som går under på grund av detta, så har vi band inga ställen att spela på. Och då spelar det ingen roll hur mycket swishpengar man får in. Så tycker jag. Ja. En annan fråga. Hur mår de andra killarna i bandet? De mår bra. Ni mår bra allihopa, hoppas jag. Inga ledsamheter. Så att, men jag tänker så här, nu när det har gått så här lång tid. Jag tänker mer generellt på alla musiker och band. Man, en del har skaffat nya jobb, en del har extra jobb. Och man kanske då tycker att man fastnar i det och tycker att ja, men det här är roligt. Och sen så, ja, man väljer att gå en annan väg kanske. Eller hur resonerar, alltså, ni förstår vad jag tänker. Det där. Orkar ni hålla ut och vänta, eller hur tänker man i ett sånt här läge? Det är upp till var och en, det är individuellt, men jag brukar säga så, en gång spelar man, alltid spelar man. Ja. Och vi gör ju kanske inte spelandet för att vi måste tjäna de pengarna. För att många gånger har man ju bättre betalt på ett bra civilt jobb. Men om du tvättar en zebra 100 gånger så är den ändå alltid randig. Mm. Så är det för oss också. Alltså, vi spelar med något. Det som vi oftast tycker är tråkigast med att turnera, det är att kanske åka buss, resandet som vi säger. Och när jag sitter där hemma och funderar så är det det jag saknar nästan mest av allt. Den här gemenskapheten vi har i bussen när vi sitter där och någon kör och man serverar kaffe, eller man själv kör och blir serverad kaffe, och det här snacket, någon sover. Ja. Den gemensamheten kan man inte förklara för någon som inte har varit i det. Nej. Det enda liksom, ska man hitta något motsvarande så får man gå med i scouterna. Eller något. Ja. Då ska vi bygga en råbandsknop. Ja. Nej, men då, ja. Tack. Nej, för det svaret. Det är precis som Mats säger. Det är liksom inte bara spela, utan spela bara en liten. Det är den absolut minsta delen i att vara ute och turnera. Mesta delen när vi är iväg så är vi ju faktiskt inte på scen. Mats Blads är ju ett välkänt och rutinerat dansband. Vad vill ni säga till era fans? Vi kommer tillbaka. Vi kommer tillbaka. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Det låter bra, det låter lovande. Jajamän, och sen så vill vi också tacka, för det finns faktiskt människor som har skickat presenter av olika slag och uppmuntrar oss på alla möjliga vis. Så att, och meddelanden kanske, mail. Ja, mycket meddelanden och som sagt hälsningar hit. Ja, och det är väldigt många som har kontaktat min sida och undrat hur ni mår och hur ni har det och om ni dyker upp i något sammanhang. Det behöver inte vara livestream, det kan ju vara annat. Det kan komma. Vi får se. Det vet man inte. Nej. Jag tänkte som en avslutning, är något ni vill tillägga? Någonting speciellt som händer här nu framöver, eller ni kommer bara att... Ja, det, man vill tillägga, det man vill tillägga, det är ju det att vi längtar ju ut på banorna. Ja. Det är ju, nu har vi gått hemma så här länge, vi har inte spelat sedan den 12 mars då. Och
Det är liksom, man har sån längtan för att komma ut igen. Alltså, det här turnélivet som är speciellt och jobbigt mellan varven. Men ändå, man längtar liksom att sätta sig i bussen och åka iväg. Mm. Och vara borta några dagar liksom, och komma hem och vara efterlängtad. Ja. Det, så att vi saknar verkligen vår publik och våra goda arrangörer och hela den cirkusen. Mm. Ja, som, när man tänker bakåt, alltså så här länge ledig har jag inte varit sedan sommaren. Det hände. Mellan femte och sjätte klass tror jag. Sen Gustav Vasa gick i träslöjden kanske. Ja, nej men alltså, så det är lite märkligt. Ja, men vi hoppas, vi kan bara hoppas. Absolut. Att det här försvinner. Ja. Ja, eller också kan man säga det är aldrig för sent att ge upp. Nej, precis. Nej, vi får helt enkelt se. Det gäller ju alla dansband. Oh ja. Som sagt. Och, ja. Men som sagt, det är tragiskt det som händer. Fast det är minst lika tragiskt för våra arrangörer. Och de borde fler ägna en tanke, tycker jag. Jag måste ändå ställa denna frågan också till er, Mats Blats. Jag har ju träffat er många gånger på MS Birka Stockholm. Ja. Nu är det ju slutkryssat. Vad tycker ni om det? Ja, det är fruktansvärt tragiskt. Alltså. Det är jättemånga arbetstillfällen för oss band som går hädan. Som vi behövde så väl. Och välskött, fin båt och ja, färja heter den. Men ja, det är tragiskt. Jag vet inte vad jag ska säga, det är ont i hjärtat. Ja, verkligen. Så är det. Första gången jag spelade på Birka, då var det gamla Birka Princess. Ja. Då var den helt ny. I mitten på 80-talet en gång. Och sen dess har man ju varit där med jämna mellan. Nu har vi inte spelat så oerhört mycket så att visst, det försvinner ett antal kvällar, men det finns de som spelar betydligt oftare och mer på båtar som det gör mer skada kan man säga, men ja. Det är som Mats säger, det är oerhört tragiskt. Så vi funderar faktiskt på att köpa båten. Alltså? Ja, och bli husband där själva. Och så blir du kryssningsvärd då, Christian? Ja. Nej, skämt att säga då, men du vill inte vara kryssningsvärd? Nej, vi hoppar det. Men känn på det, smaka på det namnet, Birka Blads. Birka Blads, ja. Båten tror jag är till försäljning, så att får kolla blocket. Ja, men vi får se. Vi får se vad som händer framöver. Med detta sagt så vill jag tacka er för att jag fick komma hit och göra en liten kort intervju. Och jag vill också passa på att önska er en fortsatt fin sommar. Detsamma önskar vi dig. Så ses vi på ett reportage snart igen. Absolut. Tack så mycket killa. Tackar. Tack.